13. En pojke är punkt C. Där är punkt C. Håller på att drunkna. En flicka i punkt A. Tänker hjälpa honom. Hur mycket snabbare når hon C? Om hon springer sträckan AB och sedan simmar sträckan BC. Än om hon simmar sträckan AC direkt. Hon springer i hastigheten 6 meter per sekund och simmar i 0,5 meter per sekund. Ska vi räkna för sträckan här då? AC. Så AC. Vi kallar den för x kanske. Så har vi x upphöjt till 2. Varför blev det så igen? Sen tar vi. Så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 60 meter upphöjt till 2. Och där har vi 45 meter upphöjt till 2. Det är rättvinklig triangel så vi kan använda Pythagoras sats. Så har vi roten ur till båda. Så har vi x upphöjt till x är lika med. Har vi roten ur. Skriver jag direkt roten ur. 60 i kvadrat. Adderar med 45 i kvadrat. Enligt min minneräknare så skulle i kvadrat 75. En minneräknare att den här sträckan är 75 meter. Okej. Okay. Så om ni har här nu då. Det är 3600. Adderar med. Vad blir det? 45 i kvadrat är 2025. Och tar ni rutan ur av den så får vi x är lika med 75 meter. Nu har vi 75 meter där. Och om man från A till B så har vi, kommer ni ihåg den här? S, V, T. Så tiden vi pratar om, så om vi dividerar 60 meter med 6 meter per sekund, så får han 10 sekunder. Där. Och sen simmar han, eller hon, förlåt, 0,5 meter per sekund. Så det måste vara 90 sekunder. Sekunder där. Hoppas att ni ser. Och här, om hon simmar. Och sen simmar 90 meter per sekund. Så har vi 150 sekunder. Så har vi. Om vi har AC direkt då. Det tar 150 sekunder. Om vi har AB plus BC så har vi 10 sekunder plus 10. Jag skriver för så här. 10 adderar med 90 är lika med 100 sekunder. Vad är frågan? Hur mycket snabbare når hon C om hon springer sträckan AB och sedan simmar? Och det blir 50 sekunder snabbare. Så 150 minus 100 är lika med 50 sekunder snabbare. Så.